Lukas 6, vers 17-42. Sedan gick han ner tillsammans med dem och stannade på ett ställe på slätten. Där var en mängd lärjungar till honom och en stor folkmassa från hela Judeen och Jerusalem och från kustlandet vid Tyros och Sidon hade kommit för att lyssna på honom och få sina sjukdomar botade. De som plågades av orena andar blev hjälpta och hela hopen försökte röra vid honom. Det gick ut kraft från honom och han botade alla. Han lyfte blicken, såg på sina lärjungar och sa: Saliga ni som är fattiga, er tillhör Guds rike. Saliga ni som hungrar nu, ni ska få äta er mätta. Saliga ni som gråter nu, ni ska få skratta. Saliga är ni när man för människosonens skull hatar er och stöter bort er och smädar er och gör ert namn avskytt. Gläd er på den dagen och dansa av fröjd, ty er lön blir stor i himmelen. På samma sätt gjorde ju deras fäder med profeterna. Men ve er som är rika, ni har fått ut er glädje. Ve er som är mätta nu, ni ska få hungra. Ve er som skrattar nu, ni ska få sörja och gråta. Ve er när alla berömmer er, på samma sätt gjorde ju deras fäder med de falska profeterna. Men till er som vill lyssna säger jag, älska era fiender, gör gott mot dem som hatar er, välsigna dem som förbannar er och be för dem som skymfar er. Slår någon dig på ena kinden så vänd också fram den andra, ta någon ifrån dig manteln så hindrar de inte från att ta skjortan också. Ge åt alla som ber dig och ta någon det som är ditt så kräv det inte tillbaks. Så som ni vill att människor ska göra mot er, så ska ni göra mot dem. Ska ni ha tack för att ni älskar dem som älskar er? Också syndare älskar dem som visar dem kärlek. Ska ni ha tack för att ni gör gott mot dem som gör gott mot er? Också syndare handlar så. Och ska ni ha tack för att ni lånar åt dem som ni tror kan betala tillbaks? Också syndare lånar åt syndare för att få samma belopp tillbaks. Nej, älska era fiender, gör gott och ge lån utan att hoppas att få igen. Då ska er lön bli stor och ni ska bli den högstes söner, ty han är själv god mot de otacksamma och onda. Var barmhärtig, så som er fader är barmhärtig. Döm inte, så ska ni inte bli dömda. Förklara ingen skyldig, så ska ni inte dömas skyldiga. Frikänn, så ska ni bli frikända. Ge, så ska ni få. Ett gott mått packat, skakat och rågat ska ni få i er mantel. Men det mått som ni mäter med ska det mätas upp på er. Han gav dem också en liknelse. Kan väl en blind leda en blind? Det ramlar inte båda i gropen. Lärjungen är inte för mer än sin lärare, men när han är fullärd blir han som sin lärare. Varför ser du flisen i din broders öga när du inte märker bjälken i ditt eget? Hur kan du säga till din broder, låt mig ta bort flisen ur ditt öga när du inte ser bjälken i ditt eget? Ta först bort bjälken ur ditt öga så kan du se klart och ta bort flisen ur din broders. Som under stora delar av vår historia har de fattiga haft små möjligheter att göra någonting åt sin situation. Sedan medan de rika kunnat sko sig på de fattiga. Ofta motiverats det av en gudomlig eller naturlig ordning. Jesus visar att Guds rike fungerar annorlunda och att evangeliet i synnerhet är riktat mot de fattiga. Att leva efter Guds rikets principer i en snedvriden värld är inte enkelt. Men Jesus ger handfasta instruktioner. Ytterst handlar det om upprättandet av Guds avbild i oss. Orden i vers 36 sammanfattar alla instruktioner om att vi ska vara barmhärtiga som vår fader i himlen är barmhärtig. Se hur instruktionerna tecknar en bild av Jesus karaktär. Hur utmanas du utav de här verserna? Vad kan du göra för att visa kärlek i tuffa situationer eller tränga undan dömande tankar?
konkret och sök tillämpning redan idag. Jesus talar till mig om hur prylar och pengar riskerar att göra mig självisk och vad jag kan göra åt det. Hjälp mig att upptäcka verklig generositet. Du ser när jag är på väg att sluta mitt hjärta. Fyll på av din kärlek och lär mig att älska än mer i handling. Amen.